All-Star, the Fabulous Sports Bar. Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. Den här lilla killen kom till som ett mirakel. Mamman Charlotta Lindgren hade gått igenom behandlingar för en aggressiv cancer som de trodde skulle göra henne steril. Hör hennes starka berättelse i inslaget. Efter VKs granskning som avslöjat omfattande fusk med bidragen inom studiefrämjandet har Umeå kommun beslutat att frysa inne hälften av de bidrag som de delar ut till studieförbunden. Men det innebär att alla studieförbund drabbas. Vi valde då att vi betalar ut hälften, så klarar de åtminstone att betala ut löner och verksamhet och sånt. Och så får vi se hur fort det här kan gå. För om de här uppgifterna stämmer eller hälften stämmer, så kommer det att ske justeringar. Och då kan det innebära i så fall att de andra studieförbunden kommer att få mer. Men vi måste ha en pott så att vi kan justera i systemet. Betalar vi ut pengar, då har vi ingenting att justera i. Idag häktades mannen som misstänks för mordförsöket på Dragonfältet. Via sin advokat berättade den misstänkte att han drabbats av en blackout under attacken och att han är väldigt ångerfull. Det här är Borghälla gård i Rovögen. Gården är ett fascinerande hem och en butik i ett. I inslaget får du bland annat kolla in den lilla borgen med lönnfack och en lucka i golvet som står på gården. Till sist hetast idag det är Logen i Gräsmyr där det ikväll är danspremiär. Mer om det som jag tagit upp i VK 100 här idag och längre inslag det hittar du på vk.se. Ha en riktigt trevlig helg. Vi ses.